electricity. When you walk in, you suck my circuitry. Back it up. Trevligt att åka lite raggarbil. Idag ska jag ta med tjejerna och flytta kor eller ungdjur nere vid Stillingsen där vi har lite betesdjur. De här djuren ska vi flytta över sen. Det händer att vi tar raggarbilen ner och flyttar kor. Men det är ju inte så vanligt. Och det är väl inte den typiska bonden som gör det kanske. Det är rätt stor hage här, så det kan hända att det är lite mäckigt att få hämta till. Det är det bästa som finns att få jobba med jordbruk. Och jag älskar att det är så himla tyst. Jag tänkte att du hänger med, Sara. Mm. Så går vi in här och hämtar djurna. Uh-huh. Ser om vi kan hitta dem först. Det goda med att jobba på landet så här med djur och allting är ju att det blir ju aldrig långtråkigt liksom. Man dönar på med grässkörden eller man är och flyttar några djur eller så kör man lite grävmaskin eller så är man i skogen eller så... Ja, det är alltid något nytt liksom. Men nu kommer du verkar att förstå att det var jag. Ja. Så man hinner aldrig liksom tröttna på någonting riktigt mycket och det hinner aldrig bli riktigt långtråkigt liksom. Det är alltid variation och det är väldigt gött. Hur kostar det? Det jag skulle sakna av att bo i stan, det är ju frihet. Kys. Man kan gå ut och pissa i trädgården om man känner för det. Utan att någon bryr sig. Man får, ja, det känns så naturligt och enkelt att bo på landet. Man kan göra som man vill. Kom då, 605. Kom då. Nu kommer vi. Kom då. Jag tror att jag njuter mest av lantbruk och livet på landet av att det alltid är någonting på gång. Aldrig långtråkigt. Duktigt! Det gick ju fint. Det var bra. Och när jag får göra det här och åka runt och gräva ett hål och lyfta en stock i skogen och flytta lite kossor och allt så mår jag som bäst. Nu blir jag nöjda. Nytt fint bete och... Mm. Så här ska djur ha det. Det är detta jag vill hålla på med. Ska bara hitta kärleken också.